Hej på er och välkomna. Jag har ju börjat med bullet journal. Jag har inte kunnat göra det fullt ut med tanke på att jag har haft alla de här sakerna i sina paket. Så jag har mest bara gjort lite smått typ. Men det ska bli så kul nu att kunna använda alla grejerna som jag har köpt. Och jag har ju lovat er att jag ska göra en haul. Och då tänkte jag, men då kan jag göra det idag. Och förresten, glöm inte att signa upp er för info, VIP-rabattkoder och förturer för den kollektionen som jag släpper med Naked. Jag lägger en länk till i beskrivningen. Det går superduper snabbt. Man tar bara och skriver in sin mailadress och sen är man med på tåget. Ta jättegärna och gör det. Så jag ska börja med att visa er min bullet journal. Och den här har jag kikat på jättelänge och jag tycker att den är så himla snygg. Den kommer ifrån Archer and Olive. Heter märket. Och den kommer i den här superduper fina boxen. Här har vi den. Jag tycker den är supersnygg med den här lilla månen i guld. Ser ut så här. Här kan man ha en penna. Sen så är det en sån här flärp. Och sen så är det två stycken såna trådar igenom. Och till er som inte vet vad en bullet journal är. Och att bullet journala. Det är liksom att istället för att köpa en färdig kalender så kan man själv customisa sin kalender. Man får liksom välja vilka sidor man behöver. För att optimera ens planeringssätt eller man ska säga. Och så att man kan vara väldigt kreativ. Och jag är en person som är väldigt kreativ. Alltså jag älskar att vara kreativ. Alltså rita och pyssla och allt sånt där. Som ni ser så är sidorna då fulla med massa såna prickar. Ut efter det så kan man liksom göra sina kolumner och lister och allt sånt där som man vill ha. Och det är skitkul. Jag kan visa er för att jag har redan. Men alltså jag har väntat på att alla mina grejer ska komma. Det här är inte ens allt för att alltså. Det tar så lång tid för vissa saker att komma för att jag har så här köpt en sak där, en sak där, en sak där. Men då har jag börjat lite smått i alla fall. Så här har jag mina keys. Och jag typ blandar både svenska och engelska, alltså det är konstigt. Här har vi kalendern för 2020. Här ska jag ju rita någonting eller göra något art-aktigt. Och sen här har jag liksom skrivit ut alla månaderna. Och detta är ett bra sätt så man kan planera långt fram. Och här är liksom så här ställen man har åkt till, destination, datum och bästa minnet. De här sidorna har jag, alltså i stort sett kopierat från Amanda heter hon. Det är en bullet journal youtuber. Det här är liksom första gången jag håller på med bullet journal. Men då tycker jag att det är skönt att följa ut efter någon annan. För att liksom få in knycken. För att annars blir det liksom för överväldigande att bara ha den här planytan. Och inte vet såhär hur man gör typ. Så att därför har jag tyckt att det var skönt att följa efter så som hon har gjort. Och man får göra det också. Det är det. Det är ju hon fine med liksom. Så här är såhär böcker läst. Film och serie, så ska jag göra lite art här också. Och sen så här har jag börjat med december. Och det är egentligen december 2019. Men jag vill gärna börja redan nu för att få in lite knycken inför 2020 typ. Nu går vi till det här paketet. Detta är från JetPens. Det är en jättebra hemsida att köpa så här pennor och allt sånt här för. Så här har vi en liten bundle här med massa så här lösa pennor. Så först har jag massa av de här pennorna. Och de kommer från Tombow. De har två ändar. En som är liten och hård. Och en som är en brush pen. Och brush pen är liksom en sån här för att göra kalligrafi. Så då har jag köpt massa sådana färger. Här har vi en glue pen. Så att man tar liksom bara och ritar så som en penna så blir det liksom klister. Vilket är asmart när man ska klistra in bilder och sådär. Så den är skittaggad på att testa. Vi har guld och silverpenna. Och sen även samma märke fast en svart. Och de här är ju 0,38 så de är väldigt tunna. Det här är en skitbra size för att skriva de pyttesmå datumerna i de här mindre kalenderna som man ritar ut. Jag har även köpt från Copic deras multiliners. Och då är det massa så här olika storlekar. Det är 0,03 till 1,0. Här har vi sådana här gel rolls. Och det här är tre stycken i ett set. Det är alltså vita gelpennor. Vilket är skitbra om man gör något litet fel. Så kan man bara ta och dutta över lite med här. Här är vi också från samma märke gel roll. Men detta är deras Moonlight-serie. Så det är massa färger helt enkelt. Här är vi från Pigma. Också så här typ lite multiliner-aktiga. Sen så finns det två stycken brush pens här i. Också för kalligrafi. Jag har även köpt lite kalligrafipennor ifrån, ska jag säga, det är från Tombow. Så vi har en som är lite hårdare i borsten. En som är ännu. Så vi har en som är, vi har en som är lite hårdare, en som är lite mjukare och sen en som är typ grå. Sen så har vi det här och det heter Traveler's Notebook. Och jag är inte helt säker på allting som är här i. Men det är i alla fall så här double-sided stickers. Så att det är liksom klister på båda sidorna så att man typ kan klistra in grejer. Och här har vi så här korta tejpbitar som man kan
typ sätta in för att skriva typ måndag eller lite såna här saker. Sen så också från Tombow har jag mer såna här dual brush pens. Det var de som jag köpte i så här, alltså lösa. Men här är ett helt pack. Och här har vi massa såhär pastelliga färger. De är såhär water-based. Så att man kan ta vatten. Om man får med en sån penna där man fyller med vatten. Så man kan liksom blanda ut dem som vattenfärg. Vilket jag har förstått det som. Här ser ni liksom. Den här är mjuk för kalligrafi. Och sen så det här är en vanlig såhär typical hård penna. Här har vi såhär glue tape. Som man tar och bara alltså drar över ett papper såhär. Och sen kan man klistra in det. Här har vi svart ink. För att använda olika. Se om jag får upp den. Använda stämplar. Det är skitkul. Och sen så har jag köpt så mycket så här olika washi-tapes och sådär. Jag ska visa er. Här har vi ett set med olika storlekar av stjärnor. Så från att det är jättetunt till att det är ett tjockare band. Alltså det är en grej som man sätter på tejpen. Så det är som att den knipsar av tejpen. Så man inte behöver hålla på med en sax eller någonting. Här har vi lite olika svartvita tejpar. Här har vi tre stycken olika sizes på silvriga sådana här stjärnor. Och jag har även sån som är typ regnbågig. Ser ni? Alltså ser ni på de här? Hur neon är inte de? Alltså så kul. Alltså kolla på de här. De är så tunna. Här är det lite svårt att visa men den övre är typ flaggor. Och den under är typ alltså stjärnor. Här på framsidan ser ni vad det är för typ av mönster. Och sen en som ser ut så här. Den här washi-tapen är lite kul för att det är typ som to-do lists. I en tejp om ni förstår. Här ser ni att det är grönt med liksom runda ringar. Och då liksom tar man den och sätter ut. På pappret så kan man så här skriva det man ska göra och så kan man bocka i när man har gjort det. Så det finns massa så här olika färger och former för det. Alltså skitkul. Här har vi en stamp. Ni ser att det står to do. Så att det är liksom så bara. Här har vi lite fler olika typer av washi tape. Så jag kommer inte ihåg riktigt vart de här kom ifrån. Jo, här är en till. De bara låg löst. Men skitsnygga. På Amazon så beställde jag det här setet av pennor från Crayola. De ska tydligen vara bra. Och detta är också så här dual brush pen. Så att ena sidan är hård och på andra sidan är en brush pen helt enkelt. Så att här har vi de här färgerna. Och sen finns det även ett underlager. Skitsätt. Jag var inne på affären TGR. Visst heter den så? Eller Tiger? TGR. Vad heter den? Den ligger i alla fall här inne i centrum. Och då hittade jag det här setet med stämplar. Så att det är alltså bokstäver och så får man med både en röd och en svart ink. Dock så testade jag dem lite. Och inken, alltså den är inte bra. Så att den här är mycket bättre än de här. Men stämplarna kommer verkligen komma till bra användning. Innan vi drar igång med Etsy. Vad jag köpte där så ska jag visa er vad jag köpte på Elgiganten, konstigt nog. För att jag har den här idén att sen varje månad så ska jag i slutet på månaden i min bullet journal ha så här ett uppslag med minnen från månaden. Och då köpte jag mig den här mobilfotoprinten ifrån Polaroid Zip. Jag har ju Polaroid-kameror sedan tidigare. Men problemet med dem är att man måste ta med dem. Och de är ju så stora. Så att det här är liksom att man via Bluetooth kopplar mobilen till den här. Så finns en app. Så kan man göra collage på bilderna. Och så här, så helt enkelt printar man ut det här i. Så den ser liksom ut så här. As smart. Och jag ska visa er, för jag har testat den här. Ska se vart bilden försvann. Titta, jag printade ut den här bilden på mig och Carl. Alltså så gulligt. Och vad jag har förstått det som. Så är det typ på baksidan ett lager så att man kan riva av det. Så är det klister. Så att man bara kan klistra in den. Men jag har inte helt testat det. Jag vet inte om det stämmer. Sen så har jag beställt på Etsy en del grejer. Och till er som inte vet vad Etsy är. Så är det en sida där alltså privatpersoner kan alltså sälja grejer. Mycket så här. Alltså det är handgjort helt enkelt. Innan jag visar det. Jag glömde. Jag köpte det här setet. Det är från Micron. Det är olika färger i 0,5. Problemet dock är att det är liksom inte som en hemsida där man får allt i samma beställning så kommer det i ett och samma paket. För att det här är liksom massa olika säljare. Så att jag har köpt så här en sak från henne, en sak från honom, en sak från henne. Så att det kommer ju i massa olika förpackningar. Lite omständigt, men på Etsy kan man hitta saker som inte finns någon annanstans. Så först ut har vi två stämplar. Det är liksom en med fyrkanter och en med cirklar. Här köpte jag så här smileysar, alltså klistermärken. Men jag trodde att de skulle vara så mycket mindre än vad de egentligen är. För det jag tänkte var att jag skulle använda sådana här klistermärken för att göra en mood tracker. Att man varje dag så här sätter vilken smiley som är ens humör för dagen. Men de här var alldeles för stora så jag vet inte riktigt vad jag ska göra med dem. Men jag hittar väl på någonting. De här såg ni i en vlogg någon gång tror jag. Och det är mallar som en person har gjort. Och då tar man liksom pennan och bara ritar efter liksom formen.
så kan man ha det som headers och sådana saker. Den här personen har då gjort olika så här varianter av typ headers för varje månad. Här är en pytteliten där det står oktober. Massa olika så här varianter. Och sen så här har han gjort en, oj, där det står januari, så står det lite text och såhär. Alltså, sen fick man med lite olika papper med bara text. Vilket kan bli skitcoolt att typ klistra in i något hörn och så att det är så här upprivet på kanten. Och sen kan man sätta tejpa på och stämplar. Alltså det kommer bli så roligt. Oh, jag älskar sånt där. Jag har köpt så här mycket såna olika sätt med massa man kan klistra in. Alltså så roligt. Här har vi till sån här mall. Det är såhär monthly trackers. Ser ni? Det är liksom mallar med olika växter och sånt där. För en säljare på Etsy så köpte jag så här stickers med alltså datum på. Alltså siffror. Så här står det 11. Här står det 20. Här står det 9. Så kan man bara klistra in det så här. Jättekul. Det här är roligt. Det finns någonting som heter så här junk journal. Och det är liksom som en dagbok där man bara klistrar in en massa olika grejer. Och på Etsy kan man då hitta sådana här olika kit med massa sånt som man kan klistra in i sina junk journals. Men då tog jag och köpte sådana här kit för att kunna använda det till min bullet journal. Här är en. Och då får man med massa olika typer av papper. Så här kan man använda till någonting. Lite rosa papper. Här har vi så här massa olika typ texter och så här utrivnader från olika böcker. Här har vi lite såna här saker med text som man kan klistra in. Här har vi massa såna här mini, jag vet inte vad man ska kalla det här, men ni ser det är små papper som man kan klistra in. Här ser ni att det ligger massa som man kan klistra in. Alltså det är, jag tycker sånt här är jätteroligt. Så den har jag köpt. Och jag köpte något sånt liknande. Fast det har med jultema. Och det här har jag väntat på så länge för att jag vill klistra in det så här i det som jag håller på med för december då. Och det kommer den här superduper fina lilla lådan. Så står det Joyful Christmas. Och den är liksom full med massa grejer. Så att det kommer såna här små typ vaxgrejer. Och de här kan man typ använda till paket också. Det kommer massa, och typ, man får massa såna olika och olika så här små band. Här har vi något så här juligt papper. Titta, det är en liten Bambi. Alltså det är ju hur gulligt som helst att klistra in. Och här står det compliments of the season. Här har vi the Christmas tree, en del av en låt. Alltså titta. Här köpte jag så här ett set med massa olika helt enkelt sidor från en bok. Man kan ju bara ta gamla böcker, men nu hade inte jag några gamla böcker så. Och här har vi en till sån med massa bilder och sånt som man kan klistra in i bullet journalen. Och detta är då med ett och samma tema i den här, vilket är kul. Så här ser ni att det är på en kamera och så här. Jag köpte även ett set med lite tejpar i samma tema. Och jag tycker att de här är jättejuliga. Nu har vi bara två paket kvar här. Tror det eller ej. Här har vi lite stämplar igen. Och detta är månaderna. Det sista. Jag vet inte varför man får med liksom en sån här kartong. Lite oklart. Men det här är också så här smiley-klistermärken. Och de här är lite mindre. Så de är lite mer optimala. De kan jag nog använda. Så att då kan man ta och sätta en sån varje dag. Beroende på vilket humör man är på den dagen. Vilket är jättekul att kolla tillbaka till. Så att det här är typ det mesta jag har köpt. Om jag inte glömt någonting. Det är mycket som inte har kommit fram heller. Men förstår ni mitt tänk över det här? Alltså jag tycker att det är så roligt att hålla på och pyssla och klistra och rita och skriva. Alltså jag älskar sånt. Är ni sugna på att börja bullet journala så är det bara att googla på bullet journal så kommer det upp själva boken. Om ni vill ha samma som mig så är detta från märket Archer and Olive helt enkelt. Och de sidorna jag rekommenderar för typ pennor och allt det här, det är då Pen Store, en väldigt bra sida för pennor. Vi har Jet Pens. De har mycket så här washi tape och sånt som ni har sett. Jag beställer ju massa från Jet Pens. Och sen då Etsy som ni såg. Jag hade köpt massa olika saker från. Finns andra sidor också, men det är väl de som jag har tyckt var bra. Det var allt för den här videon. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!